En brand rasade i en villa på Körn under söndagsmorgonen. Enligt polisen så rörde sig om en lokal som tidigare har använts av det religiösa samfundet Jehovas vittnen. Det var strax efter klockan 4 på söndag morgonen som räddningstjänsten fick larm om den fullt utvecklade branden. Villan ska vara nybyggd och på bilder från platsen kan man se att det bland annat finns stegar inne i bostaden. Enligt polisen har det inte befunnit sig någon person i villan. Lokalen ska däremot tidigare ha ägts av det religiösa samfundet Jehovas vittnen och var en så kallad rikets sal. Det var dock planerat att villan skulle börja användas för andra ändamål. Ja, det som händer på Körn just nu är att eftersläckning pågår och brinnan, eller villan har brunnit ner till grunden. Inga personer skadade, inga personer fanns i villan och den var helt nybyggd så ingen hade flyttat in ännu. Så eftersläckning pågår och under dagen kommer att genomföras en teknisk undersökning.